Hej och hjärtligt välkomna till MIH Talks, marknadsföreningen i Helsingborgsregionens digitala kanal. Jag heter Viktor Pansell och är ordförande för MIH och ska presentera dagens gästföreläsare. Just nu så befinner vi oss i en väldigt annorlunda tid. Covid-19 påverkar oss, skapar oro, skapar rädsla och vardagen ser helt annorlunda ut. Vi i marknadsföreningen, vi har beslutat att ställa in alla våra fysiska event fram till sista april. Men vi har för den skull inte legat på latsidan utan tvärtom jobbat väldigt intensivt de sista 2 veckorna med att hitta alternativa event för de fysiska. Som ett första steg i det här så kommer vi idag sända dagens föreläsning på vår YouTube-kanal. Efter ni har lyssnat på föreläsningen får ni väldigt gärna återkoppla till oss, för vi fortsätter med full kraft att utveckla oss både digitalt och analogt och tar gärna emot era synpunkter kring det. Idag så ska vi få höra Givi Kokaja från Kunskapspartner. Han kommer att berätta om hur man kan arbeta med sin digitala strategi. Ett högaktuellt ämne just nu då den digitala kartan ritas om fullständigt och dessutom ritas om i en ofattbart hög hastighet. Givi, välkommen hit. Tack så mycket Viktor, jätteroligt att få vara här. Jag lämnar över stafettpinnen till dig så ska du få ta oss igenom under en liten stund kring det digitala och den digitala strategin. Det låter toppen, tack igen. När jag började arbeta på vårt företag Kunskapspartner så var vår tes att vi skulle ha så lite information som möjligt i vår verksamhet på vår hemsida. Om kunder var intresserade av det vi faktiskt hade att erbjuda, först då skulle vi erbjuda den informationen och den berättelsen av värdet som vi ska skapa. Tittar vi däremot på hur verksamheter och individer köper idag så är det som så att individer föredrar att hellre själv samla information på egen hand innan man interagerar med en person som ska sälja in det man faktiskt har att erbjuda. Och den trenden håller på att öka ju mer vi faktiskt går framåt i tiden. Tittar vi även på digital försäljning och marknadsföring så är det bra att veta att reglerna har förändrats. Sälj är numera en process och egentligen en reaktion på hur folk köper idag. Så att reglerna ändras på grund av att individer vill samla information på egen hand innan de interagerar på sälj. Och då måste vi som verksamheter på något sätt anpassa oss till den situationen. När vi tittar på verksamheter idag så har vi ställt en hel del frågor, framförallt kopplat till ett projekt som vi har drivit under 2 års tid. Där vi har undrat hur pass digitala är verksamheter idag. Och man kan se att det finns en normalfördelning mellan alla organisationer. Vi pratade med över 200 företag under 2018 och 2019 för att ställa frågan hur duktiga är ni på att använda digitalt i er verksamhet? Och svaren kan ni se här. Det är en normalfördelning och det är någonstans mitt emellan som man hamnar. Där 5 av 10 har varit det högsta poängen som man har fått. När vi har ställt frågan om verksamheter har en digital strategi så har svaret varit att ungefär 60% har en digital strategi medan 40% inte har det. Så vad är en digital strategi och hur börjar man? Ja, det första vi borde göra är att faktiskt sätta dagens agenda och vägval som vi faktiskt har framför oss. För digital strategi handlar just om vägval. Det handlar om hur pass digitala vill vi vara i vår verksamhet. Hur många verktyg vill vi använda och vad är syftet bakom de verktygen? Och idag om vi pratar om vägval så är det ju än mer viktigare att veta hur ska vi förhålla oss till det digitala när vi faktiskt har covid-19 som är här hos oss och påminner oss dagligen om hur pass viktig den digitala aspekten är men även att det kan finnas lite utmaningar i form av var vi börjar. Och ett vägval som vi ser idag det är att verksamheter kommer antingen att göra någonting produktivt och proaktivt i sin digitala strategi eller så kommer man tyvärr att avvakta. Och som jag vet från marknadsföreningen i Helsingborg så är vi i det första stadiet där vi faktiskt vill göra någonting åt det och skapa värde för er lyssnare där hemma. Så här står vi idag. Så då är frågan, vad handlar en digital strategi om? Begreppet strategi ska egentligen besvara 3 frågor. 1, det är var befinner vi oss idag? 2, vart är det vi ska?
och 3, hur tar vi oss dit? Och detsamma gäller för en digital strategi egentligen. Sätter vi det i sammanhanget så har vi vår utgångspunkt i det hela, där det handlar om att attrahera och tillgodose kunders behov på ett effektivt och lönsamt sätt. Och fundamentala basplattan egentligen för försäljning och marknadsföring är fortfarande väldigt viktig att ha ta hänsyn till. Så vi ska egentligen inte bli digitala för att bli digitala. Tidigare hade vi ett fokus om hur kunder ville köpa och det digitala, och framförallt hur vi hanterade vår verksamhet, som var lite mer avskilt från varandra. Och för att sätta det i rätt kontext så handlar det om att ta beslut av hur vi vill utveckla vår verksamhet i det digitala spåret. Hur vill vi designa? Hur mycket digitalt vill vi ha? Och det är endast vi som kan bestämma det. Så utgångspunkten är tillbaks till vad är det våra kunder vill ha och hur kan vi bestämma hur mycket digitalt vi vill ha i vår verksamhet. När vi tittar på en verksamhet och hur pass mycket digital användning man har och hur låg den kan vara, så brukar vi titta ifrån 3 nominella steg. Och hur vi designar vårt företag kan vara utifrån detta. Att när de kunder inte känner till oss så har vi en rätt så hög digital aktivitet, medan när vi väl har en kund här borta så är det mycket mindre användning av det digitala. Men vi kan också välja att faktiskt göra ett avvägande vägskäl och hoppa upp ett steg i vår digitala användning. Och den användningen är ju bara vi som kan beställa som verksamhet. Det är också ganska vanligt att vår business design kan se ut på följande vis, men att våra kunder faktiskt föredrar en helt annan typ av digital aktivitet där vi måste bli ännu mer digitala. Och där finns en möjlighet för oss i hur pass digitala vi vill bli. Likadant kan det se ut enligt följande. Här har vi kunders preferenser av hur digitala de vill ha. Och här är vår business design där vi har alldeles för mycket av det digitala ut mot en kund som vi faktiskt har. Och helt plötsligt så blir det en helt felalignad beslut på hur vår verksamhet ska vara. Vår utgångspunkt kan illustreras enligt följande i säljtratten. Vi är ganska vana vid att prata om trattar när vi pratar om sälj och marknadsföring. Så om vi tittar på detta så handlar det om hur går vi tillväga från att en kund får uppmärksamhet och awareness om vilka vi är. Och hur tar vi dem igenom en säljprocess som faktiskt ser till så att de är nöjda kunder och att de faktiskt kan rekommendera oss i det vi gör. Och vi behöver ju på något sätt sikta på att ha en synkroniserad verksamhet i hur pass mycket digitala vi vill vara. Allt ifrån när vi skapar awareness till när en kund faktiskt väger och tittar på alternativ i det vi har att erbjuda, fram till att man har en kund som faktiskt köper och konsumerar det vi har att erbjuda. När vi pratar om digitala strategier så har vi ett konkret verktyg som vi faktiskt använder oss av. Den heter Digital Scorecard. Digital Scorecard är ett nytt verktyg som är från Dublin och grundar av en professor som heter Dr. Edward Nugent. Och Edward har en filosofi av att han tittar på digital strategi från ett holistiskt perspektiv. För det han ser på marknaden det är att det finns en hel del verktyg, en hel del tjänster som faktiskt erbjuds av olika företag. Och det är svårt för en verksamhet att ta beslut på vad man faktiskt vill göra med sin digitala strategi. Så Digital Scorecard handlar om att sätta rätt verktyg och rätt typ av tjänster i rätt kontext. Och det är en objektiv modell som visar hur väl man använder digital verktyg och framförallt hur man kan jobba med det utifrån ett strategiskt perspektiv. Och Digital Scorecard kan summeras enligt följande. Att det ger företag ett gemensamt språk, ett holistiskt perspektiv och framförallt en benchmark på hur väl man arbetar med det utifrån 3 olika processer. Och de processer handlar om hur man genererar leads, hur du konverterar leads och framförallt hur du jobbar med dina kunder i eftersäljprocessen. Och allt det kan skilja sig från verksamhet till verksamhet. Man kan ha olika nivåer av hur mycket digitalt man använder och framförallt så har man ett väldigt stort fokus på hur duktig man är inom aktiviteter inom varje av de här 3 stegen. Och tillbaks till ramverket och hur det faktiskt illustreras i form av att jobba utifrån ett systemperspektiv, så handlar Digital Scorecard väldigt mycket om att sätta rätt sorts aktiviteter under rätt sorts huvudprocess. Och här kan ni se ramverket där vi har en hel del hexagoner som finns under just leadsgeneration som är det första steget i vår process.
Därefter, när vi jobbat med de aktiviteterna, har vi lead to sale och olika aktiviteter som man kan jobba med där. Och det tredje steget då i eftersäljprocesser finns det en hel del aktiviteter som man kan använda sig av i det sista steget. Och allt det handlar om att titta på verksamheten. Hur duktiga är vi i de här aktiviteterna och framförallt de olika tre huvudprocesserna? Och går vi närmare på djupet på varje steg så handlar leadsgeneration egentligen om, har vi en tydlig kundprofilering? Vet vi vem vi säljer dem till? Hur får vi besökare till vår hemsida? Och hur skapar vi awareness ifrån det vi faktiskt jobbar med? Sist men inte minst, har vi en hemsidutveckling som faktiskt är i linje med vilka våra kunder är? Och när vi väl vill ha flera personer som har liknande profiler av våra typkunder, hur kan vi attrahera dem på ett annat sätt? Det sista steget handlar om hur du faktiskt skapar engagement, det vill säga hur får du en kund till att faktiskt ta en aktivitet på din hemsida och bli intresserad av det vi gör. Och ett traditionellt sätt är kanske att skriva in sin mailadress och inte förrän då är ju en kund ett lead. Som ni ser där. Hur behandlar man det här leadet sen i lead to sale-processen då? Jo, men någonstans där så bör den ju trilla in i ett CRM-system som vi faktiskt använder. Vi kan jobba med en lead follow-up. Det kan ju vara bra om vi har ett lead att faktiskt följa upp med det leadet och kommunicera med personen. Likaså kan vi jobba med remarketing, e-commerce, vi kan jobba med en applikation exempelvis. Men framförallt så kan vi jobba med att bygga trust and relationship som handlar om att skapa förtroende i det vi faktiskt gör. När vi väl har lyckats med att få till ett bra system över hur vi jobbar i lead to sale-processen, då är vår förhoppning att vi faktiskt får en kund. Så hur väl vi skapar den här relationen med kunden, hur vi jobbar med de olika aktiviteterna kommer leda till att vi faktiskt får en kund. Och då är det tredje steget, hur jobbar vi med de här kunderna i eftersäljprocessen? Det är så många verksamheter som idag får en kund och sen så följer man aldrig upp med den kunden. Man ställer inte frågan hur de tyckte att produkten var eller tjänsten. Och där tappar man rätt mycket som verksamhet, för man tappar just kommunikationen med kunden. Och här finns det fyra stycken aktiviteter som är väldigt vanliga att göra just för att ha en bra uppföljning med sin kund. Det första handlar om att ha ett referensprogram, att man faktiskt frågar kunden, är du intresserad av att rekommendera oss? Nästa steg handlar om att man faktiskt konsumerar produkten eller tjänsten på ett bra sätt och frågar, hur var upplevelsen, hur var produkten? Och likaså så kan man kommunicera om repurchasing som handlar om hur vi faktiskt får kunden till att köpa någonting annat. Och det sista steget, after sales follow-up, att bara följa upp med kunden och stämma av är ju oerhört värdefullt också. Och vi pratar ju inte om försäljning utifrån att man ska sälja någonting. Utan det vi pratar om är hur hjälper vi kunden att köpa. Digital Scorecard är förutom ett ramverk också ett analysverktyg. Och vi kan idag ställa ungefär 120 frågor till en verksamhet för hur väl man arbetar med just digital strategi. Och det är en digital undersökning som även bidrar till en rapport som egentligen kan användas och titta på hur väl använder vi våra digitala kanaler. Det är även ett tydligt resultat som visar så här fungerar det, så här arbetar ni. Och det sista handlar om att det kan användas som en utgångspunkt i det vi gör. Och det ger din verksamhet en tydlig bild över hur vi kan faktiskt jobba med en digital strategi från ett holistiskt perspektiv. Och så här kan resultatet se ut. Så man får ett tydligt resultat över vad som faktiskt fungerar bra i leadsgeneration, vad som fungerar bra i lead to sale och även i eftersäljprocessen. De gråmarkerade aktiviteterna är ju om man inte har någon sådan aktivitet i verksamheten såsom e-commerce eller en applikation så ska man inte heller mätas på de delarna. Och därför kan man också välja att plocka ur dem och inte mätas på det. Vanliga frågor som dyker upp är hur får jag fler varma leads genom hemsidan? Och ett scenario som man kan titta på och ett väldigt vanligt sådant är hur man går tillväga för att generera leads. Man bygger en hemsida, man genererar content. Därefter utför man en kampanj och ingenting händer. Och helt plötsligt så är slutsatsen att det digitala är inte för mig eller för vår verksamhet. Går vi tillbaka till hur Digital Scorecard faktiskt la upp hur man genererar leads så finns det en hel del olika komponenter att titta på och försöka ha i åtanke när man faktiskt jobbar med den digitala leadsgenereringen. Allt ifrån hur vi definierar våra kunder till hur vi designar hemsidan utifrån kundens profilering. Hur vi jobbar med att just få besökare till hemsidan. Allt det, hur det faktiskt synkar och kombineras ihop. Det är det som kommer driva till ett outcome och ett resultat.
När vi väl tittar på just leadsgenerering så finns det flera begrepp som man kan titta på också, som är väldigt vanligt att det slängs runt omkring oss när det finns verksamheter som har förmågan att kommunicera om allt ifrån content-strategi, vi har sourcing strategy, vi har promotion strategy, conversion strategy och analytics strategy. Så vi har en hel del strategier som är kopplade till just leadsgenerering. Och det är därför det blir så diffust och svårt att på något sätt sondera terrängen över vad digitalt faktiskt innebär. Hur man genererar leads, hur man jobbar med en digital strategi. Och allt detta kan göra att det blir en större utmaning för verksamheten att bestämma vad är det vi ska göra för någonting. När vi väl tittar på hur vi följer upp med våra leads och tar ett titt på det, så är det vanligaste att man faktiskt får någon som är intresserad av det vi har att erbjuda genom vår hemsida. Och sen är det ingen uppföljning. Så hur gör vi med vår leads follow-up för att säkerställa att kunden faktiskt får den informationen som man efterfrågar? Likaså, hur bygger vi den här trust and relationship och relationen med kunden när de faktiskt visat ett intresse? Allt det kommer vara oerhört avgörande för hur vi faktiskt får kunden att gå igenom processen. Och som vi nämnde tidigare så är ju just för digital försäljning och marknadsföring en process. Det är inget event. Så man kan vara ganska säkert inställd på att det här till och med kan ta tid. Ytterligare en komponent, det är hur man tar kontakt med befintliga kunder. Och när vi pratar med verksamheter av var ska vi börja med det digitala, som faktiskt har en nuvarande försäljning, så är vårt svar alltid att gå tillbaka till sin nuvarande kundbas. Och titta på, kan vi jobba med ett referensprogram för våra nuvarande kunder? Kan vi fråga vår kund ifall de är villiga att referera oss? Att fråga kunden om de tyckte att produkten var bra och vill köpa den igen är ytterligare en del som man kan väva in i eftersäljprocessen. Och likaså att kunden faktiskt konsumerar det man faktiskt har köpt. Och ett exempel på konsumtion kan ju vara när man köpt in ett CRM-system. Så finns det ju något som heter en onboarding process. Och det är ju att de följer upp med den längs hela vägen så att de ser till så att man använder verktyget. Det är vad consumption kan vara i det här sammanhanget. Ytterligare en fråga som kan dyka upp, det är hur säkerställer jag att våra sociala kanaler är i linje med vår verksamhet? Och den frågan är ju oerhört intressant att ta hänsyn till. Och det som är vanligt förekommande när man tittar på just säljtratten, det är att man har awareness-generation, man har marknadsföringsmöjligheter, man har även säljmöjligheter och sist men inte minst referral och repurchasing. Det är samma cykel, samma process. Men det man märker är att det sociala är ute och snurrar för sig själv. Det är inte i linje med just hela flödet av det man vill jobba med. Och när man väl ska svara på den frågan om just hur man ska använda sociala medier, så är det tillbaks till vad är syftet med varje inlägg som man gör. Är syftet att vi faktiskt ska generera intresse av det vi jobbar med? Är syftet att vi ska marknadsföra kring någonting, eller är de redo för försäljning? Och är det som ska genereras av vårt inlägg? Och det är ju såklart väldigt viktigt att jobba med sina sociala medier, men det är ju inte hela paletten av vad man faktiskt kan jobba med. Så, min fråga till er, och som ni kan fundera på där hemma. Vad är syftet med era inlägg varje gång ni lägger upp ett inlägg där hemma i er verksamhet? Vad är det ni vill förmedla? Handlar det om att ni vill förmedla en typ av content som är till för att bygga den här relationen som vi pratar om och är väldigt viktigt för just att leadsgenerering ska ske till att konvertera till ett sälj? Eller handlar det mer om att kommunikationen som ni gör online ska vara kopplad till remarketing? Är det det vi jobbar med? Eller är det till och med att vi faktiskt kommunicerar på våra sociala medier att vi vill att en kund ska kunna konsumera det vi faktiskt har att jobba med? Allt handlar om att definiera syftet. När vi pratar om digitala strategier så är det svårt att inte nämna kundresan. Det är ett begrepp som många känner till väl. Det är många som faktiskt har utfört en kundresa i sin verksamhet. Men det är väldigt få som faktiskt använder det rent praktiskt. Så min fråga till er är, har ni använt er kundresa och tänkt utifrån kundens perspektiv? Låt oss börja och titta på hur vi tittar på kundens resa. Jag nämnde ju tidigare att vi pratar om just hur vi genererar leads, hur vi genererar sälj och konverterar våra leads till att bli kunder och likaså hur vi jobbar med kunder i eftersäljprocessen. Men det är ju från vårt perspektiv. Hur tänker kunden? Kunden kanske inte bryr sig lika mycket om hur vi som verksamhet genererar leads eller hur vi jobbar i eftersäljprocessen. Utan det de är intresserade av är hur genereras deras intresse för det man jobbar med. Likaså när de är ett lead. Vad är deras perception, det vill säga deras intryck av det verksamheten har att erbjuda. Och sist men inte minst när man är en kund.
vad är deras erfarenhet av att vara en kund hos oss? När man tar fram en kundresa så kan det se ut enligt följande. Man använder sociala medier eller en artikel för att skapa awareness, för att visa vem vi är, vilka vi, vad vi jobbar med. Därefter så besöker personen hemsidan, och när man väl har besökt hemsidan så börjar man tänka efter, ska jag be om lite information? Ska jag faktiskt interagera med den här verksamheten eller företaget? När kunden har interagerat på vår hemsida och blivit ett lead, då väljer personen kanske att läsa olika e-mails och olika inlägg som faktiskt görs på hemsidan. Man tittar kanske på vad tidigare kunder har skrivit om just verksamheten och produkten. Och därefter börjar man sakta ta sig till att bli intresserad och faktiskt bli en kund. Och när man väl bestämmer sig på att ta action och köpa, vad händer härnäst? Kunden lär ju få produkten skickad till sig. Man får den levererad. Vill man då interagera med verksamheten och få fråga, vad tyckte vi om erfarenheten? Ställer vi som verksamhet frågan till kunden, är du intresserad av att rekommendera en vän om du tyckte produkten var bra? Just de delarna är väldigt viktiga att tänka på. Hur föredrar kunden sin kundresa och hur kan vi ta action till att faktiskt bemöta dem längs den resan? Så kundresan handlar egentligen om hur föredrar våra kunder att köpa av oss och hur kan vi bemöta just deras resa med aktiviteter som vi gör. Så här kan en kundresa se ut, och det är en svår process att just göra kundresan, för man måste tänka till, hur tänker kunden när de köper produkter eller tjänster av oss. Och när vi sitter i en workshop tillsammans med företag och ställer frågan, hur tänker era kunder? Så behöver man börja någonstans i första steget, det vill säga hur får de uppmärksamhet om vilka vi är. Och när vi börjar verkligen drilla oss ner in i detaljerna så börjar vi se att vi har faktiskt ingen kunskap om hur kunden köper. Vi kanske har lite mer förståelse här i just lead-to-sale-processen, för det är där vi börjar interagera. Men vi har ingen aning om hur kunder faktiskt tänker i de första stegen. Och lika så inser vi ibland att i eftersale-processen så gör vi faktiskt ingenting. Så det är därför det är väldigt spännande att gå igenom en kundprocess och en kundresa, på grund av att man börjar verkligen märka var är det vi faktiskt gör bra ifrån oss i kundresan och bemöter kunden, och var behöver vi lägga ännu mer fokus. När man går över och börjar titta på kundresan i perspektivet av hur Digital Scorecard kan hjälpa en och interagera med varandra, så börjar man titta på, okej, vad vet vi om kunden och hur de faktiskt köper, och hur kan vi se vårt nulägesanalys och vad vi behöver förbättra oss. Och tar man de två delarna ihop så får man en bra nulägesbild över vad vi faktiskt ska göra med vår digitala strategi. Så, vad går egentligen kundresan ut på? Jo, det handlar om att förstå kundens utmaningar och pain points. Det handlar om att sätta rätt kontext och förstå hur du som verksamhet kan hjälpa och skapa mervärde för kunden. Som resulterar till en bättre kundkontakt, mer försäljning av det vi faktiskt gör och sist men inte minst effektivitet. För att summera så handlar det om att förstå kunden och därefter bestämma hur det digitala kan hjälpa oss i vår verksamhet, men framförallt också kunden på bästa sätt. Så vi börjar med kunden och därefter väljer vi digitala verktyg. När vi pratar om digitala strategier så är det svårt även att undvika att prata om digitala verktyg. Och vi som är intresserade av digitala aktiviteter har väldigt lätt för oss att hoppa direkt till lösningar och digitala verktyg. Men det är ju inte svaret på hur vi tar fram en digital strategi. Utan verktygen kommer sist när vi vet vilket syfte vi har och hur de ska användas. Tittar vi på marknadsföringslandskapet och all teknologi som har utvecklats de senaste åren, så ser vi en enorm ökning i antalet verktyg man kan använda för just marknadsföring. Hoppar vi in ett steg och tittar på något som kallas för marketing automation, det vill säga hur marknadsföringen kan automatiseras genom digitala verktyg, så ser vi att här är oändlig drös med verktyg och företag som hjälper en i den processen. Och för att sätta det i det stora sammanhanget, så har vi marketing automation som en liten bråkdel av alla digitala verktyg som finns. Så här ser ni paletten av varför det är så svårt som verksamhet att faktiskt sondera terrängen och veta vilka verktyg som ska användas. Och återigen är det därför vi börjar med syftet av varför vi gör det vi gör och sist väljer verktyget som kan hjälpa oss i den delen av vår verksamhet.
En tendens som har funnits under en lång tid är också att man väljer en plattform och man vill gärna att allting ska ligga under en och samma verktyg som säkerställer att vi faktiskt jobbar med säljprocessen. Men trenden visar nu med API:er och öppna nätverk att vi faktiskt kan ha en multiplattform. Så vi kan ha olika verktyg som hjälper oss för ett specifikt syfte. Vi kan ha ett verktyg som hjälper oss med nyhetsbrev. Vi kan ha ett annat verktyg som hjälper oss med just CRM:et och kommunikationen ut mot befintliga kunder. Och man kan förgrena dem tillsammans. Så gå från plattform till multiplattform är egentligen det som vi ser som nästa steg. Och det är därför många verktyg integreras med varandra. Och det är det man behöver ta hänsyn till när man ska börja med sin digitala resa. Återigen, veta vilket verktyg som ska användas till vilket syfte. Som avslutande ord, vad tar vi med oss från detta och vad kan vi faktiskt börja arbeta med i vår verksamhet? För att nå digital framgång så är det viktigt att inte börja med det digitala. Det är det första steget att faktiskt ha med sig. Vi ska inte börja med det digitala utan vi ska börja titta på att ta fram den planen som vi vill faktiskt lägga. Nästa steg är att faktiskt börja med kunden. Vem är våra kunder? Hur tänker de? Och hur ska jag börja interagera med kunderna? Återigen, ingenting med det digitala. Och det tredje punkten som jag vill att ni ska ta hänsyn till är att få en helhetsbild över hur digital försäljning och marknadsföring faktiskt ser ut. Det är så enkelt att bli bynd av verktyget eller den tjänsten som en byrå faktiskt erbjuder. Men det är viktigt att tänka på vad vill vi och vad vill jag som verksamhet innan man börjar den resan. Allt handlar om syfte. Vad är syftet med det verktyget vi ska använda? Vad är syftet med det tjänsten vi faktiskt ska köpa in? Och hur kan vi placera det utifrån hur vi vill designa vår verksamhet? Ta kontroll är ytterligare en punkt som jag verkligen vill att man ska ha med sig. Att det finns små steg och små och lågt hängande frukter som man kan hämta utifrån digital strategi. Och det ni kan göra är att faktiskt börja med de små delarna först. Och sist men inte minst, bygg ett system. Försök bygga en multiplattform och inte ett verktyg som ska lösa alla våra problem. Utan man kan interagera och integrera olika verktyg för att bygga sin multiplattform. För att ta nästa steg i processen, är man intresserad av att veta lite grann hur vi arbetar med just digitala strategier och hur vi designar just vår verksamhet och våra kunders verksamheter. Så gör vi det utifrån att vi kan erbjuda en digital analys som är Digital Scorecard-analysen som vi pratade om tidigare. Det är en nulägesbild med 120 plus frågor för att få hur fungerar det idag. Det spelar egentligen ingen roll utan poängen är vad tar vi för nästa steg? Och nästa steg är just kundresan. Vi gör en kundresa tillsammans för att veta hur jobbar våra kunder, hur tänker de och hur kan vi bemöta dem längs vägen. Därefter så designar vi en handlingsplan, en konkret handlingsplan som hjälper oss på vägen med lågt hängande frukter och ett tydligt fokus på hur vi ska börja vår resa. Och det sista steget handlar om just implementering och uppföljning. Hur säkerställer vi att den handlingsplanen vi har lagt faktiskt följs upp och går längs vägen som vi har tänkt oss? Och det kan vara allt ifrån en månads, tre månaders eller sex månaders plan som vi bygger just för att få en helhetsbild. Det här är vår handlingsplan för hur vi jobbar med det på Kunskapspartner. Det är även så vi jobbar med kunder för att definiera hur de ska gå tillväga för att sondera terrängen i deras digitala strategi. Men det är ju inte det enda sättet att göra det på. Så är ni intresserade av det så får ni jättegärna höra av er. Det jag skulle vilja lämna er med är några frågor som ni kan svara på där hemma. Och den första frågan är, hur köper era kunder? Hur köper de tjänster och produkter som ni faktiskt har att erbjuda? Nästa fråga är om köpprocessen har förändrats under den tid som vi faktiskt har kunskap om våra kunder. Och framförallt har den förändrats nu när vi har covid-19 som pågår och har förändrats hela den digitala marknadsföringsspektrumet. Vi är påtvingade nästan att jobba mer digitalt. Men hur köper våra kunder i den här processen? Hur hanterar de denna förändring? Ett tips som jag kan direkt ge er i den processen är att höra av er till kunderna. Fråga, hur påverkas ni av rådande situation? Och lär känna hur de tänker kring just det som pågår här och idag. Då får ni mer information över hur de tänker, vad deras fokusområden är. För en viktig del att ta hänsyn till det är om kunder inte är redo att köpa. Då är det kanske inte läge att kommunicera om köpet. Utan fundera ut hur kan vi hjälpa verksamheterna framåt? Hur kan vi vara ett stöd för våra kunder i den här processen? Så kommer ni komma mycket, mycket längre. Nästa fråga, hur påverkas er verksamhet och hur kan vi påverka köpprocessen från ett väldigt tidigt stadie? Det vill säga när vi vet om kundens pain points, hur kan vi börja kommunicera med dem om just lösningen som vi har till vårt förfogande?
Och den sista punkten, hur anpassar du dig? Hur kommer du och din verksamhet att anpassa dig i rådande situation i just digital marknadsföring och försäljning? Är du intresserad av mer information kopplat till digitala strategier och hur man faktiskt kan jobba med Digital Scorecard som ett exempel, så gå in på kunskapspartner.se/digital-scorecard. Där finns mer information, mer content av hur man kan börja sin digitala resa. Vill ni även ta direktkontakt med mig så lägg gärna till mig på LinkedIn. Jag finns tillgänglig och är väldigt intresserad av hur ni jobbar med er digitala strategi. Tack så mycket där hemma. Stort tack, GB. Fantastiskt intressant och spännande föreläsning. Tack själv, Viktor. Jag tror vi alla känner att det här var det är ganska stort, det är ganska komplext. Och då kan det vara bra i just det här mediet att faktiskt kunna rulla tillbaka lite och titta eller lyssna och se vad sa han egentligen. Absolut. Och sen får man, som du sa, gärna ta kontakt med dig. Vi har en liten gåva från Chocolatte som jag gärna överräcker med fantastiska små konstverk i form av praliner. Toppen. Som också är väldigt, väldigt goda. Tack så mycket. Jag vet det själv. Ja. Ett stort tack till er som har tittat på oss idag. Det här var en liten bit i en historia som skrevs idag. Det var första programmet för MIH Talks. Vi hoppas att vi får se er igen och håll utkik på vår hemsida så ser ni när och hur vi kommer att sända nästkommande program. Tack! Tack.